välkommen till Nöjhavna uppe över Kuris. Ja, välkommen. Nej, jag har besökt dig. Ja. Och nej, jag är varmt. Hej, jag är varmt. Och jag snackar med dig. Ja, och läsningen har läggt sig. Ja, och jag har lite bra besökt. Jag var ju så klänka. Ja, och hör att du bara ja, oj, oj, oj. Ja. Nej, vill jag ha sötan. Jag vill jag ha riktigt varmt och skapade. Nej, jag vet inte det. Ja, men jag ska få höra vad vi har gjort och vad som kommer till styrelsen längre fram. Ja, just det. Ja. Vad säger du? Oj, den är så lång. Du har inte listat. Nej, jag har glömt det. Nej, vänta, jag ska säga på mig. Så ska jag läsa dörren. Ja. Nej, fan! Jag gjort det bra. Ja, nej, gör jag med oss. Nej, gör jag med oss. Annars så gör jag det själv. Bra det. Apotek. Apotek svar. Och posta. Och är det frosta? Nej, frosta. Postala. Ja, just det. Här är det en ordning till post. Jag får säga hur sen är det en fullpass. Ja, men har lyft för att vara sen en diskussion. Apotek smör i något. Ja, jag visste att ordet med hans konstkärd och helt i morgon. Hallå! Alldeles tische, yes. Ja. Men säg du hit. Men vad säger du så? Ja, men säg yes, kom. Ja, men jag kaffe åt oss. Då är det manniken att vi ska dricka kaffe. Nej, men det är det apoteket. Ja, ja. Det är happy jobba kaffe. Ja, det är så modern. Ja, vi är ollust att det är ja, ja. Så men då, kaffe. Ja, då ja, kan vi sitta oss och så vänt vi till ja, de kommer. Ja, vi vänt. Ja, jag sitter där. Ja. Ja, voi, voi, ja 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 ja. Oj, när skulle vi kanelbulle? När skulle vi kalla sig? Ja. Då det har vi stekt för en matus eller hur? Ja, kaosta. Kaffe, jag ser. Ja. Men hur då? Det är nog kanske de har brutit på det på hyllan. Ja, men de tar inte allt och hårt. Ja. Det är hårt att hitta. Ja. Grövat kan gå på ordet. Nej, jag förstår. Vad är hitten för den här peppra som sitter jag? Vad är hitten för dig? Ja, jag säger. Det var en konstig manik. Ja. Den har varit konstig. Nej, jag har inte tagit den, men vad är den på en gång? Och här är brönt så då. Ja. No. Jag vet inte vad, det var hittan där. Det är en kärg. Det är en kärg. Han pekar ju rätt på tv och den kanske är ner till tv. Ja, i första del kanske. Ja. Säg du ner alltså? Nej, det är korsvårt där inne. Ja. Ja. Ja, vi sitter ju också. Ja, men jag bor hit. Men bor här med mycket pepprar. Vad är det hit då? Ja, sockerar. De gör som har sockerar var hit. Ja, ja. Bostäder. Nyheter november 20. Nej, men visst. Jag ger åt det här ideologin. Nej, för att jag sagt det, men vi har ju ändå. Ja, men jag har hört, jag har hört att de svämpar, jag har inte kallat första för att de svämpar. Här har de inte nämnt till att kalla girstrycket. Här finns det att stucka och laga grejer. Ja, det är inte allt modernt tala över körelsen. Ja, de sa ju så. Ja. Ja, men vi ska säga vad som står. Nej, men var du och hittar inte? Ja. Är det nog i kameran? Tror du hej? Ja, om det var det lätt, men hur står det? Ja, nå i vad det men då sa jag att de brukar ju vara stort att ta med. Ja, de är ju stort det brukar ju fast ha hanterat ju tajt och att. Ja. Bara så brukar ju. Ja, men någon är en än förstyrka. Yeah. Ja, men hör då. Ja. Yeah. Hur det ska gå så bara i som i rapport. Ja, kan se men på hop i nacken kom det att se ju knä. Ja, och så loss vart hitten jag kan. Ja, kan ju. Ja. I kamera ja. Ja. Ja, då skulle vi säga på ni väskopiri, no men och sen finns det något som kan bo... Jag tror det är just först. Så rätt till mig och så stuckar till mig. Men för vad är så att lära kurit? Brista och hårda. Ja, ja.
skaka ut. För att den behövs togas. Ja, då tror jag visst att han vill göra nej att knäva. Nej, stömmest det. Ja. Oj. Ja då, vi får, ska vi tala svensk eller ska vi tala överkurs? Ja, vi får, nej men då gör jag överkurs. Ja, yeah. Ja, men tala så fint då, snitt. Ja. Det var kanske att du ska tala svensk. Ja, men om jag ställt in nöjhöjden och bara överkurs. Ja, men det vet du. Ja, men det vet du. Det vet du, så får jag tala svensk. Nej, ja. Ja, då vi får hälsa er välkomna till den här nyhets... Sändningen, ja, Tord och jag. Ja. Det är inte Tord och jag. Ja, de bor inte redan. Ja, jag heter Beata och det här är Jutta, min man. Ja, och vad gör att min mage. Ja. Och vad gör så små fjasar till du bor i och inne? Ja, vad gör jag? Ett fyrt i års först. Ja, några förskrits i vårt. Ja. Men alltså, du har inte varit lite varann i livet. Ja. Det är för att jag tycker att Tord och jag så. Ja, men du har ju varit snäll. Ja, du har varit snäll och jag har varit snäll. Men stånd och bitar du väl i. Jag tycker jag inte om. Ja, trasig ni. Ja. Nå, men då ska vi se här. Har vi kuris? Har vi kuris lite om det här? Tror du det? Ja. Ja, men vem? Ja, hur i världen ska du ha med det? Ja, men hur i världen, vad säger du? Vad blir det? Ja, nu ska vi bli och så ska vi... Det skulle säga jag. Ja, när heden är på väntra och vi bröjer ju som sniffar och låt Jutta. Men varför har du skrivit Emma Vårdin? Ja, jag bara vet inte. Ja, men det bröjer inte en på dig. Innehåll. Ja. Nu ska jag, aha. Temperatur. Ja, nu är det ju kallt och det är snö. Ja. Och det är klänka. Yeah. Och vi hopp, men för bara när vi ursida människor kan jag säga. Ja, jag är grymfärdigt. Ja. Och jag är snäll läggs uppe av väg och hälsa. Ja, det är väldigt glömma. Och så ser det här väldigt grönt kallt då. Ja, vissa med det här är kallt. Men det här är ju hålla ren och hela rättels med vinaren. Ska jag bara vänta så ska jag äta. Ja, du sa ju bara att det var en rentalitet. Ja. Nå men, ja då, jag kan se läka bra en kallt som finns i snön. Nå, jag... Du har så letiskt god, har du inte så. Ja, men... Jag har dåligt verik och stilltoppat. Men hört om, det var ju otur att värpa ut det där för att fika. Ja, det var du stilt i En sockerbakare här bor i staden. Han bakar kakor mest hela dagen. Han bakar stora, han bakar små. Han bakar några med socker på. Och i hans fönster hänger julgransaker och espargrisar och pepparkakor. Och är man sneller så kan man få, men när du stycker så får du gå. Ja, men det
pratar var det ämnet i. Nej, låt oss säga. Jag ser ju alltid om morgonen att när jag är skogar uppa det här brålfika. I fjol hittade jag huvud i mitt 20 sort. Jaha. Och i år. Hur är det med sort då? Jag har varit 34. Ja. Ja, jag har varit torten och har bakelsen. Jag har varit små bröjde och jag har varit rulltorten och har varit alla dessa. Ja. Nu var ja. Du enkelt. Ja, nu var det otur att du visste det. Ja, Emma hon har varit och hon säger att jag har varit avbordad. Ja. Och sedan måste det till styrspojka. Styrspojka? Nej, skämsen. Skämsen, paltens dag. Ja. No, men det har vi nya pensionärer, tror jag. Ja, jag gillar att dina pensionärer, de kan väl bara tycka det. Ja, låsna. Kom och kosta henne i tråd. Ja, jag hör att det var visst. Jag kostade inte 1750 kronor eller vad det. Ja, men det var för billigt. Ja. Men fan, då får jag inte så mycket du. Ja, men hör till dem hur vi är. Och då har vi ju inte behövt hålla. Ja, men då har vi. Säg att den är nu. Nu ska jag alltid ställa nöjda och baka och tycka. Nu tycker jag att det står och kan vara roligt för att den annan har lagt. Ja, men vi får ju äta gratis och börja det fest och hård. Jaha. Ja, det är... Nej, ska ta i. Jaha. Ja. Skulle vänta alls komma. Men... Ja, då kan sina järnvärde gratis. Ja. Ja, nu ska hon vänta. Jag vet vad säger. Ja, nu då. När man hört och sett istället för att ställa vi har börjat göra lokal musik. Pajva Karlsson till exempel om Höbergen. Men mycket bränt. Och musiken ut i Höbergen. Ja, vad begreppet tror sig inte tycker. Nej, begreppet. Ja, men nu han tror ju växt upp i det där Höbergen. Jag tror ju inte så. Ja, men du ska få höra. Ja, att vad han var så vänd jag för dig. Åh, nej, tror du inte. Nej, var han till där hissigt och hur man sitter och pissar i kocking. Men vad får säga? Jag tror inte du har fel. Ja. Ja, oj. En alfander som vunnar det. Ja, men här har jag varit kärleksmusiken. Och då var det här, vad var det nu, varför inte i? FN-dag. Ja, just det. Ja, jag har hört dem så här. Jag har hört dem sen vi fick ta den i ögonen. Ja. Då dansade hon. Var det en gång på dig? På till långtrist. På till långtrist, den här alfander. Du har tyckt att den... Låta så vara modern, då blir man rång. Ja, du brukar ju sjunga åtminstone. Ja, ja, ja. Ja, men det är för att den är stämmes. Ja, men då kan jag ja. Ja, det är jag kanske gilla. Ja, oj, det borde jag för dig det. Men jag visste dig bara, jag har tårt, då har du tagit det. Ja, men då lutar jag vara Gustav den andra Adolf. Ja, men det är för dig den. Jag har alltid frågat vad. Ja, 6 november alltid. Och 1632 är väl samma dag. Ja, nu är det väl i mitt sitempa då. För då är det ju alltid året då. Vad säger du, vad ska de möta? Ja, då måste den här ljudväsningen vara ordentlig och klara hittarna. Gustav Adolf bakelse och trisselbing. Jösses, det blir en kväll. Ja. Det ska vi följa. Ja, nu. Vad får säga? Ja, jag vet inte säga. När ska du bestämma dig? Ja, nu. Annars var jag alen. Ja. Då kanske jag kom då. Ja, du får när. Vad kostar? Ja, jag tror att det är gratis. Ja, där ska jag komma. Ja, men nu får du klä om dig. Då har du inte klä om dig. Ja. Gera make upp och... Ja. Och så ser han fast trisen till... Och så ger jag första. Ja, men hon... Första, ja. Då trivsel bingo. Nu är det säkert med kafta och... Då var du bingo upp på bingo. Då är jag första. Ja, men jag tycker att den har firat mig. Nej, men... Och här du när jag rånga över... Ja, helt värt på här. Ja, men då får väl här en bild. Ja. Ja. Ja, och nu vad gör det mer då? Erling och Else-Maj tillsammans i novembertider. Vet de skulle nog sjunga och spela? Jo, gammal kanto. Ja, gammal kanto, ja just det. Ja, Jesus, vad han helt riktigt till sjung. Ja, och ja, men sen ger du bara jul åt den här brögen bara och sjunga och hela. Ja, det är lite klart. Ja, men fan, ja, och med fataren ute i öja och hela in. Ja. Rintaren och heliga natten. Ja, och heliga natten. Ja.
och nog lovat att jag ska sjunga om det. Nå kanske en sång heter. Ja, jag får väl hoppas så tror jag. Ja. Men vad jag hittar för dig? Ja. Jävus. Apotek. Ja, apoteksprodukter säljes här på folk. Ja, men bokonera det produkter. Ja. Så man med folk så... Ja, så de gör det. Ju inte för oss. Ja. Och här står att de ska vara sedan middag 8, 12, 13 och 16. Ja. Och de som är sett alls till gärna, är det konstigt? Ja, ja, det ska vi ta upp. Vad står det här? Så. Om intresse finns kommer Folkets hus att hyra in ishockeymatcher. Som Luleå och spela. Oh. Ska man med att jag ger ishockeybana kvar? Nej, no, no, men uppe internet och så säger vi uppe vid stor pinska. Nå, det var läraskor. Nej, jag är uppe tv i skolan. Jaha, det är skönt. Det kan inte göra det alldeles. Gira. Och vad står det här? Vår nya landshövding i Norrbotten. Sven-Erik Östberg kommer att besöka oss. Nå. Dag och tid är ännu inte klart. När detta är klart är ni välkommen till oss på Folkets hus för att lyssna till honom och ställa frågor. Nå, ska han hit? Ja, vi är nöj. Nöj, länsöpningar. Ja, det är ju trött att den var. Per-Ola, det tyckte ni var bra. Ja, och Rosengren. Hur har du den där kärn? Hanten? Ja, jag har hört. Han läser i världen. Ja, och han sör Öteland. Liksom vejo, sör och liksom vejo. Ja, jag läser i världen. Ja, ja. Men har du, har du tänkt på att Gustav VI har varit så? Och en Göran Persson har varit så, men det var en sån liten pojk. Jaha, han var om Marley uppe på väg. Och sedan han Rosengren, minns du helt? Ja, jag minns inte att det var med flotan. Ja, ja. Men ni fick ju en fara. Du var ju red för att du har hört hur det sniker. Ja, ja. Skulle du hålla så ut? Nej, men vi hade ju inte Johan Dupen. Nej, no, i alla fall. Och så sedan har vi behövt en Eriksson, Per-Ola Eriksson på det här. Ja, nu är han ju tyckt värst. Ja, nu har han väldigt duktig. Nu får vi säga att han är nöjd. Hör ni kan hur det är i mig. Han är lika duktig som det är. Ja, men vi får väl hoppas. Han är rolig. Ja. Ja, har vi en ämne då? Ja. Jaha, det ska vara ett program för november, december. Större sig möte, Larsers Folkets hus den 25. Ja, men där får vi nog inte göra. Nej, vi har väl inte inne alltså. Nej. Och så är det då? Ja, hejden har vi. Det är kyrka den 9 december. Och så är det då klockan 16. Ja, men det. Då är det basar, julbord med köttbullar, skinka och annat gott. Hörde du hur jag sa att de skulle ha tiro? Tiro? Ja. Ja. Kommer ni ta tiro med? Ja, ja. Det ska vi spara. Sitt du tiro eller tiro? Tiro. Tiro, jaha. Det är inte tiro. Ja, då hör du att allt. Ja, men det är inte. Ja, jag behöver ju inte ha det här. Och så, ja. Men det är ju nästa himmel. Han borde kyrka om en dag. Jag är 14, jag är 15 släkt kyrka. Då får man kärt med allt. Ja, direkt och sitt i sig. Ja, ja. Men det kostar 100 kronor. 100 kronor, men det är ändå dyrt hård. Nej, det är inte dyrt. Det är inte dyrt. Nå, vad tror du att du tar på hotellen för en jul med dig? Ja, det var ju det. Ja, men det kostar ju för 100 kronor. Ja, men då var det billigt. Ja, då var det billigt. Ja, alltså, nå. Ja. Och så 16 december, då gäller det trivselbingo. Ja. Ja, men så är det helt gott. Det är fortsättning. Ja, men gud vad de har mycket aktivitet. Ja. Fredagen den 21 december klockan 23. Men vad ska jag verkligen göra? Observera tiden mitt i natten. Ja, då ligger vi och sover. Ja, då ser vi flört här. Ja, vad ska de ha för dig? Vad står det? Vintersolståndet. Vi bjuder på fika. Ja, men... Vad säger du då? Ja, då ska vi få. Ja, men där har vi vork vara upp till klockan 23. Ja, då vork vet jag varför gratis hör du. Ja, men vad ska vi göra till klockan? Jag är redan då. Vad kan vara Niko? Ja, du var det. Ja, gissar du också. Kanske bara ta fram hävstackan hård. Nej, då herren i himlen. Och så ger det julafton 24 december klockan 21. Klockan 9. Ja. Och Alex Tern, hej.
Jaha. Där är gudstjänst med sång och musik av lokala förmågor. Julglögg och pepparkakor serveras. Yes. Men fan, men han tycker jag är på köken. Vad är för? Glögg! Yeah. Det är sprid nu. No. Hej, cheften. Ja, du tror det. Ja. Och så säger du hinta, men gud. Alltså. Annandag jul den 25 december klockan 22. Vi ser en trevlig film på Folka. Ja, det är att de tar ut uppe på Gubbdal. Ja, så går uppe på Gubbdal. Ja, vi verkar bo ju på kaffe. Och kosthet. Nej, det är gratis. Man får kaffe så får man lisa tekniken. Gratis. Ja, gratis. Ja, nu är det bra. Ja, de vill säga att det skulle vara en sån här kärleksfilm. Det var inte en vad vi är för kärleksfilm. Ja, vad tror du? Ja, nej, jag är väl god på så sinne. För om det är kärleken eller om det är en kärleken. Ja, då talar du kärleken. Ja, det tar inte så mycket. Jag tycker att den stikt. Nej. Skulle vara tanken. Ja, men då ska det vara så roligt. Nej, det är inte helt enkelt. Nej, det tar inte så. Och så ser han den 6 januari. Då ger jag. Då ger jag inte nöjheten och bara Kalix. Jag hörde, jag skulle komma och hämta en tårta och Eva och säga att jag håller en stor report. Ja, ja. Då skulle vi ha hållna tårta. Ja, jag tror att det skulle jag inte ha. Kanske vi har tjockt mycket. Ja, varför? Ja, varför? Vi byter den här på mig. Och dra upp kaffe. Jag kan inte komma till dig. Nej. Dig. Ja, då har jag hört om, då har vi nöjheten färdig. Ja, och här gick jag och har lite snoppen. Ja, ja. Tack ska jag ha för att du har hört upp oss. Vi synes nästa måning. Ja, bilden av nästa måning. Ja, och då får jag säga Lucia av Borå. Ja. Ja, vi ska ha Lucia. Jag talar väl av Lucia. Ja, så jag är i färd. Ja, vi har tomten då. Åh, herregud. Ja, det är väl roligt. Vi synes. Listemål. Ja, tacken ska vi ha så synes vi.